Lukas evangelium del 3. Tillbaka till Galileen. I andens kraft återvände Jesus till Galileen och ryktet om honom gick ut i hela området. Han undervisade i deras synagogor och fick lovord av alla. I Nasarets synagoga. Så kom han till Nasaret där han hade vuxit upp. Nasaret är en mindre bergsby 30 kilometer sydväst om Kapernaum. På sabbaten gick han som han brukade till synagogan. Det lilla samhället uppskattats och haft endast omkring 400 invånare. Enligt traditionen läste 7 av de närvarande i synagogan från Moseböckerna. De stod upp och läste åtminstone 3 verser var utifrån en bibelstudieplan som gjorde att man läste hela Toran under 1 år. Sedan kallades någon fram för att läsa från profeterna. Ofta tillfrågades någon som var på besök att göra detta. Den som läst från profeterna satte sig sedan framför de församlade och gjorde några utläggningar om den nyss lästa texten. Han reste sig för att läsa ur skriften och man räckte honom profeten Jesajas bokrulle. När han öppnade rullen fann han stället där det står skrivet: Herrens ande är över mig, för han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Ordet evangelium betyder glädjebud eller segerbudskap. Ordet användes i den romerska världen om det glada budskapet kurirerna från fronten kom och läste upp i Rom efter stora segrar. Han har sänt mig att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda, att ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Jubelår är ett år då Guds frälsning, nåd och favör överflödar. Han avslutar läsningen abrupt efter den första av 3 strofer i Jesaja 61:2 och tar inte med och en Guds dag av hämnd. Detta måste väckt förundra, men orsakade även så småningom ilska. Se vers 28. Åhörarna där i Nasaret hade säkert önskat att han skulle läsa dessa ord om hämnd, lagt ut texten och proklamerat dom över romarna och de hedningar som ockuperade deras land. Istället ger han 2 exempel på hedningar under de stora profeterna Elia och Elisas tid, som Gud visat nåd. Se vers 25-27. När han kommer tillbaka till jorden den andra gången är det för att fullborda den sista delen av denna profetia i Jesaja. Då kommer han att döma, ge glädje istället för sorg, högtidskläder för fest istället för aska och sorg, och så vidare. Se Jesaja 61:2-11, 5 Moseboken 32:35, Romarbrevet 12:19, Andra Thessalonikerbrevet 1:6-10. Sen rullade han ihop bokrullen, räckte den till tjänaren och satte sig. Alla i synagogan hade sina ögon fästa på honom. Då började han tala till den. Idag har det här stället i skriften gått i uppfyllelse inför er som lyssnar. Alla berömde honom och förundrades över det nådens ord som kom från hans mun. Nådefulla ord kan även översättas orden om nåd, vilket passar in i vad han just läst i vers 18-19. De frågade: är det inte Josefs son? Frågan förutsätter ett positivt svar. Utifrån Jesuas respons i följande verser förstår vi att lokalbefolkningen var skeptiska. Han hade visserligen talat vackert och imponerande, men kunde en enkel ortsbo
som de kände, göra sådana anspråk? Detta var deras verkliga fråga. Se även Matteus 13, 55-56. Då sa han till dem: säkert kommer ni att citera ordspråket för mig. Läkare, bota dig själv. Vi har hört om allt som hände i Kapernaum. Gör det här i din hemstad också. Men han fortsatte: jag säger er sanningen. Ingen profet blir erkänd i sin hemstad. Han ger nu två exempel från Gamla testamentet. Där de stora profeterna Elia och Elisa betjänar hedningar och inte sina egna landsmän, israeliterna. Elia och änkan i Sarfat. I sanning säger jag er, det fanns många änkor i Israel på Elias tid, när himlen var stängd i 3 år och 6 månader och svår svält drabbade hela landet. Men Elia blev inte sänd till någon av dem, utan bara till en änka i Sarfat i Sidons land. Elisa och den spetälske Naaman. Och det fanns många spetälska i Israel på profeten Elisas tid. Men ingen av dem blev renad, utan bara Syrien Naaman. Alla i synagogan fylldes av vrede när de fick höra detta. Berättelserna om att Gud också sökte helingarna. Samlingen avbröts abrupt och på ett vanvördigt sätt. De reste sig och drev ut honom ur staden och förde honom fram till branten av det berg där deras stad var byggd för att kasta ner honom. Men han gick rakt igenom folkhopen och vandrade vidare. Jesua undervisar med makt. Det hade nu gått en vecka sedan den förra sabbaten i Nasaret. Vandringen från den högt belägna bergsbyn Nasaret ner till Kapernaum vid Galileiska sjön tar 2 till 3 dagar. Mästaren fortsatte sin vana att besöka synagogan på sabbaten och han blev erbjuden att lägga ut texten. Han kom ner till Kapernaum, en stad i Galileen, och undervisade folket på sabbaten. De var överväldigade av hans undervisning eftersom hans ord hade makt. Det var vanligt att man tog upp en problemställning för att sedan citera vad andra tidigare rabbiner sagt. Men han talade med en egen auktoritet och sanning som fick folket att häpna. I synagogan fanns en man med en oren ande och han skrek högt: Sluta! Vad har vi med dig att göra? Jesus från Nasaret, har du kommit för att fördärva oss? Jag vet vem du är, Guds helige. Då talade Jesus strängt till anden: tig, far ut ur honom. Anden kastade omkull mannen mitt ibland dem och for ut ur honom utan att skada honom. Alla greps av bävan och sa till varandra: vad är det med hans ord? Med makt och myndighet befaller han de orena andarna och de far ut. Och ryktet om honom gick ut överallt i området. Simon Petrus svärmor och andra sjuka botas. I Kapernaum bodde Petrus, hans fru, hans svärmor och hans bror Andreas. Se Matteus 8:14. Mästaren bodde också här under sin verksamma tid i Galileen. Simon Petrus var gift och Paulus nämner att hans hustru följde med på hans senare resor. Se 1 Korintherbrevet 9:5. Jesus lämnade synagogan och gick hem till Simon. Där låg Simons svärmor i hög feber och de bad Jesus hjälpa henne. Han gick då fram och lutade sig över henne och talade strängt till febern och den släppte. Genast steg hon upp och betjänade den. När solen gick ner kom alla till honom med sina sjuka som led av olika åkommor och han la händerna på var och en av dem och botade dem. Även onda andar for ut ur många och de skrek: du är Guds son!
Men han tillrättavisade dem och lät dem inte tala, eftersom de visste att han var Messias. Jesua predikar i flera städer. När det blev dag gick han bort till en enslig plats. Folket sökte efter honom, och när de kom fram till honom ville de hålla kvar honom så att han inte skulle lämna dem. Men han sa till dem: jag måste förkunna evangeliet om Guds rike för de andra städerna också. Det är därför jag är utsänd. Och han predikade i synagogorna i Judén. Judén syftar här på den judiska befolkningen generellt sett och inte på området Judén söder om Jerusalem, och har översatts de judiska områdena i andra biblar. Ordet används i den betydelsen även i Lukas 1:5. Vissa manuskript har Galileen, vilket bekräftar denna tolkning. Kapitel 5. Lärjungarna kallas. En gång stod Jesus vid Genesarets sjö, och folket trängde sig in på honom för att få höra Guds ord. Då såg han två båtar ligga vid stranden. De som fiskade hade lämnat dem och höll på att skölja näten. Jesus steg i en av båtarna, den som tillhörde Simon, och bad honom lägga ut lite från land. Sedan satte han sig och undervisade folket från båten. Simon Petrus stora fiskfångst. När han hade slutat tala sa han till Simon: gå ut på djupet och lägg ut era nät till fångst. Simon svarade: mästare, vi har arbetat hela natten och inte fått något. Men på ditt ord ska jag lägga ut näten. De gjorde så, och de fick så mycket fisk att näten höll på att brista. Då vinkade de åt sina vänner i den andra båten att komma och hjälpa dem. De kom och fyllde båda båtarna så att de var nära att sjunka. När Simon Petrus såg detta föll han ner vid Jesu knän och sa: gå bort från mig, Herre. Jag är en syndig människa. Han och alla som var med honom hade gripits av bävan inför fångsten de hade fått. Även Jakob och Johannes, Zebedeus söner, som fiskade i lag med Simon. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd. Från och med nu ska du fånga människor. Ordet fånga betyder ordagrant att fånga levande, rädda och skona liv. Den som fångas av mästaren får ett nytt, verkligt liv. Ordet används bara här och i andra Timoteusbrevet 2:26. Där drabbas det om människor som hålls fångade i djävulens snar. Både Petrus och djävulen fångar människor, men Jesuas tjänare fångar för att befria och djävulen för att binda till att göra hans vilja. Då drog de upp båtarna på land, lämnade allt och följde honom. Petrus, Jakob och Johannes följde redan mästaren sedan tidigare. Se Johannes 1:28. Nu tog de ett steg till och lämnade sin arbeten för att gå in i heltidstjänst för honom. Den extra stora fångsten visar på hans omsorg om lärjungarnas familjer. De lider inte nöd och får tid på sig att anställa nya fiskare. En spetälsk man botas. När Jesus var i en av städerna fanns där en man som var full av spetälska. Det grekiska ordet lepra är en generell term för olika sorters hudsjukdomar. De flesta bibelforskare anser att det inte är den spetälska som finns idag som också kallas Hansens sjukdom. Mannen fick se Jesus och föll ner på sitt ansikte och vädjade: Herre, om du vill så kan du göra mig ren. Då räckte Jesus ut handen, rörde vid honom och sa: jag vill, bli ren. Genast försvann spetälskan från honom. Jesus befallde honom att inte berätta det för någon.
Gå istället och visa dig för prästen och bär fram det offer för din rening som Mose har föreskrivit. Det blir ett vittnesbörd för dem. Men ryktet om Jesus spreds ännu mer och stora skaror samlades för att lyssna till honom och bli botade från sina sjukdomar. Men han drog sig ofta undan ut i ödemarken och bad. En lam man botas. En dag när Jesus undervisade satt där fariseer och laglärare som hade kommit från alla byar i Galileen och Judeen och från Jerusalem. Den grekiska texten framställer att mästaren var fullt upptagen med att undervisa folket. I motsats till fariseerna och de skriftlärda som borde varit de som undervisade och visade på Guds kraft. Lukas använder ett ovanligt ord för laglärd här, grekiska nomo diaskolos, som närmast kan översättas med att ha den högsta akademiska titeln doktor inom ämnet Moseböckerna. Ordet används om Gamaliel. Se Apostlagärningarna 5:34. Och han hade Herrens kraft att bota. Då kom några män som bar en förlamad man på en bår. De försökte komma in med honom och lägga ner honom framför Jesus. Men när de för folkmassans skull inte fann något sätt att komma in med honom, gick de upp på taket och firade ner honom på båren mellan takteglen, mitt framför Jesus. Jesus såg deras tro och sa: Min vän, du har fått förlåtelse för dina synder. De skriftlärda och fariseerna tänkte: Vad är det för en hädare? Vem kan förlåta synder utom Gud? Men Jesus förstod deras tankar och svarade dem: Vad är det ni tänker i era hjärtan? Vad är lättast? Att säga: Du har fått förlåtelse för dina synder. Eller att säga: Res dig och gå. Men för att ni ska veta att människosonen har makt här på jorden att förlåta synder, säger jag dig. Och nu talade han till den lame: Res dig, ta din bår och gå hem. Mitt i svaret till det skriftlärda riktar han sig till en lame istället. Och meningen avslutas inte i ord utan genom handling. Genast ställde han sig upp i allas åsyn, tog det som han legat på och gick hem medan han prisade Gud. Alla blev utom sig av häpnad och prisade Gud. Och de fylldes av fruktan och sa: Det vi har sett idag är ofattbart. Levi kallas. Sedan gick Jesus ut. Och han såg en tullindrivare som hette Levi sitta vid tullhuset. Han sa till honom: Följ mig. Då lämnade Levi allt och reste sig och följde honom. Levi är troligen hans familjenamn, medan Matteus är hans förnamn. Tullstationen låg vid utkanten av staden, antingen vid handelsvägen via Moris, som gick från Damaskus till Medelhavet, eller vid Galileiska sjön, där skepp som skulle förtullas anlände från territorier utanför Herodes Antipas styre. Fest eller fasta? Levi ordnade en stor fest för Jesus i sitt hem, och en stor mängd tullindrivare och andra låg till bords med dem. Fariseerna och deras skriftlärare kritiserade hans lärjungar och frågade: Varför äter och dricker ni med tullindrivare och syndare? Jesus svarade dem: Det är inte de friska som behöver läkare, utan de sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga till omvändelse, utan syndare. De sa till honom: Johannes lärjungar fastar ofta och ber böner, likaså fariseernas. Men dina äter och dricker. Man syftade antagligen på den fest som Jeshua och lärjungarna besökte hos den nyfrälste Matteus. Se vers 29. Kanske råkade den infalla på en måndag eller torsdag, som var de rättrogna judarnas fastedagar.
Man kunde dock inte anklaga hans lärjungar för att inte be och nämner inget om det. Jesus sa till dem: ni kan väl inte få bröllopsgästen att fasta medan brudgummen är hos dem? Skulle brudgummens vänner som ansvarade för att ordna festligheterna fasta så länge som brudgummen fortfarande var med dem? Nej, det kunde de naturligtvis inte göra. Men det ska komma dagar då brudgummen tas ifrån dem. Och då, under de dagarna, kommer de att fasta. Han berättade också en liknelse för den. Ingen skär en lapp från en ny mantel och sätter den på en gammal. I så fall skulle han förstöra den nya manteln och lappen från den nya skulle inte passa på den gamla. Och ingen häller nytt vin i gamla säckar. I så fall skulle det nya vinet spränga säckarna och vinet skulle rinna ut och säckarna bli förstörda. Nej, nytt vin ska hällas i nya säckar. Två olika ord för ny används i dessa verser. Det grekiska ordet kainos syftar på något nytt, men har inte så mycket med mantelns eller vinsäckens ålder att göra, utan fokuserar mest på dess kvalitet och formbarhet. Synonymerna fräsch och formbar visar på denna betydelse. Det andra ordet är neos, som handlar om ålder och översätts färskt. Minsta spår av orenhet i en säck gör att jäsningsprocessen startar. Det är därför viktigt att helt rena säckar används, eftersom det inte finns någon behållare eller säck som kan stå emot de gaser som uppstår vid jäsningsprocessen. Kan det nya vinet, som är det bättre, syfta på alkoholfritt vin som inte har jäst? Och ingen som har druckit gammalt vin vill ha nytt, för han säger: det gamla är bäst. Det är inte mästaren som säger det gamla är bäst, utan han citerar den allmänt rådande uppfattningen. Utifrån sammanhanget där det nya i två exempel stått för gudsriket som han presenterade, blir detta ett ironiskt fördömande. Fariseerna var nöjda med det gamla och hade inte någon längtan efter något nytt. Vanans makt är stor. Kapitel 6. Sabbatens herre. En sabbat hände det att Jesus gick genom några sädesfält och hans lärjungar ryckte av ax som de gnuggade i händerna och åt. Men några av fariseerna sa: varför gör ni sånt som inte är tillåtet på sabbaten? Det var tillåtet att för eget behov plocka och äta både frukt och säd från någon annans åker om man var hungrig. Se 5 Moseboken 23:23-25. Att äta mat var inte heller förbjudet på sabbaten. Problemet var att enligt den rabbinska tolkningen av budorden i Moseböckerna både skördade och tröskade lärjungarna när de ryckte av ax och gnuggade dem mellan sina händer. Detta ansågs då vara ett arbete, vilket inte var tillåtet på vilodagen. För att vara säkra på att inte utföra ett arbete tillredde rättrogna judar därför maten på fredags eftermiddagen före sabbaten. Det var troligt att mästarens lärjungar följde dessa judiska seder. Se Lukas 23:56. Men här var man på resande fot och kunde inte förbereda någon mat. Jesus svarade dem: har ni inte läst vad David gjorde när han och hans män var hungriga? Han gick in i Guds hus och tog skådebröden och åt och gav till dem som var med honom. De bröden fick bara prästerna äta. Skådebröden var 12 limpor, vardera på 3,5 liter mjöl som bakades en gång i veckan. Det symboliserade Herrens närvaro i templet. Sen sa han: människosonen är sabbatens herre. Vissa delar av lagen kunde brytas utan att det var ett lagbrott.
särskilt om det gällde att rädda liv. För David och hans män gällde det deras liv i denna situation. Denna princip praktiserades redan av Mose. Ett exempel på detta finns i tredje Moseboken 10:12-20. Som bröt mot tredje Moseboken 6:16. När Mose tillät och godkände det. Ett annat exempel på lagbrott är det arbete som prästerna utförde på sabbaten. De tilläts arbeta för att utföra Herrens sysslor. På mästarens tid praktiserade man i vissa fall bryta mot lagen om det fanns ett viktigare bud. Man omskar pojkar på åttonde dagen, även om det var på sabbaten. Se Johannes 7:22. Man räddade även djur och människor vars liv var i fara. Se Lukas 14:5. Jesua lyfter tydligt fram denna högsta princip om att rädda liv i Markus 3:4. Botar en man på sabbaten. En annan sabbat gick han in i synagogan och undervisade. Där fanns en man vars högra hand var förtvinad. De skriftlärda och fariserna vaktade noga på Jesus för att se om han skulle bota på sabbaten. För de ville få något att anklaga honom för. Men han visste vad de tänkte och sa till mannen med den förtvinade handen: stå upp och ställ dig i mitten. Då reste han sig och gick fram. Jesus sa till dem: jag frågar er, är det tillåtet att göra gott på sabbaten eller att göra ont? Att rädda liv eller att döda? Han såg sig omkring på dem alla och sa till mannen: räck fram din hand. Mannen gjorde så och hans hand var nu återställd. Men de fylldes av vrede och började diskutera med varandra vad de skulle göra med Jesus. Uppläsare är med tacksam tillstånd av Svenska Folkbibeln, Sven Bergling, 2015. Kommentarer är hämtade med tacksamt tillstånd av Svenska Kärnbibelns nätversion januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrätt innehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version av Lukas evangelium har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Lukas tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn Yeshua. Troende har fått ersätta kristna eftersom Lukas själv aldrig kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre YouTube så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.